Här har vi tävlingsidrotten i ett nötskal. Himmel och helvete. Hopp och förtvivlan. Nu är det VM-kvalet 1985. Sverige mot Tjeckoslovakien och Torbjörn Nilsson är tillbaka. En sista satsning att komma till ett VM-slutspel. Förbundskaptenen är mycket medveten om att det här är matchen som måste vinnas, även om han legat lågt i förhandssnacket. Torbjörn Nilsson, lika medveten om de stora förväntningar som ställs på honom. Fortfarande 0-0 och Laban, förbundskaptenen, är orolig. Det är bara 13 minuter kvar och Sverige går till anfall. Stig Fredriksson till Glenn Strömberg. Som ramlar. Och domaren blåser på straff. En mycket tveksam dömd straff och Sverige vinner med 2-0. Sen väntar Västtyskland på Råsunda. Med en minut kvar leder tyskarna med 2-1. Andreas Revelli ut, Mats Magnusson in. Det var minst ett mål för mycket för tyskarna i första. Mats Magnusson! Ja! Är det sant? Det är otroligt! Det är fullständigt otroligt det hela! Så var Sverige på väg till VM i Mexiko. Se på t-shirten. Laban i sombrero. Men helt klart var det ju inte. Tjeckoslovakien på bortaplan. Oavgjort räckte för att Sverige skulle avgöra av egen kraft i sista matchen. Torbjörn Nilsson som har ett fint läge här ute. Han brukar vara bra därifrån. Och det är fin passning in och det är mål! Dan Corneliusson 1-0 efter knappt 6 minuter. Alla tror att Sverige är VM och tjeckerna har ju inget att spela för. Ska vi äntligen kunna vinna en match i Tjeckoslovakien? Eller? Vad händer? Jo, mål! Självmål av Andreas Ravelli. Robben, hör dig! Robben! Raskera dig! Helvete! Paniken sprider sig och fallet från himlen, det sker utan fallskärm. Erlandsson! Och igen, och det är mål! 2-1 till tjeckerna. Men chansen finns kvar. Om bara inte Västtyskland förlorar hemma mot Portugal. Tyskarna som aldrig förlorat en VM-kvalmatch på hemmaplan. 1-0 till Portugal. I Prag följer svenskarna matchen via radio. Det känns enormt tufft just nu, det ska villigt erkännas att göra. Tyvärr är det så ibland, det är väl lite av tjusningen med det hela, även om det naturligtvis är bittert för oss just nu.